Pernilla Wahlgren har brutit mot lagen i Spanien, kommit vakter. Pernilla Wahlgren har stött på problem när hon har renoverat huset i Marbella. Det har kommit vakter och stoppat renoveringen, berättar hon i podcasten Wahlgren och Wistholm. Utöver sitt pampiga lyxhus på Lidingö i Stockholm äger Pernilla Wahlgren, 56, även två hus i soliga Marbella, Casa Rosa och Casa Pina. Casa Rosa var Pernillas första hus i Spanien, och vi har kunnat följa Pernillas husköp i Wahlgrens värld. Trots att Pernilla var störtförälskad i de rosa detaljerna och den fantastiska utsikten valde hon att hyra ut huset när hon köpte sitt andra hus i Marbella, Casa Pina. Det nya huset är större och har en egen pool samt en trädgård. Pernilla Wahlgrens enorma renoveringsprojekt, så ska lyxhuset bli. I det senaste avsnittet av Wahlgrens och Wistholm, som Pernilla har tillsammans med väninnan Sofia Wistholm, berättar Pernilla om att hon har följt upp med renoveringar, både på Lidingö och i Marbella. Sofies Wistholm frågar Pernilla om hon känner sig färdig med renoveringar när det kommer till huset på Lidingö. Tomten är ju klar, det händer ju saker hela tiden. Vi har en otrolig terrass nu, och vi har pool, men jag har inte köpt utomhusmöbler än, för jag vill känna in ordentligt vad jag vill ha, säger Pernilla. Hon berättar att hon har en del idéer som hon längtar efter att förverkliga. Vi ska ha en rosa utebar, den är inte byggd än. Vi ska också klä in utomhus jacuzzin med rosa kakel. Nu håller vi och renoverar i Spanien också. Pernilla Wahlgren renovering stoppas av vakter, brutit mot lagen. Men allt har inte varit en dans på rosor. Pernilla och kärleken Christian Bauer har nämligen stött på oväntade problem under renoveringen av poolen vid huset i Marbella. Vi har gjort ett otroligt pooldäck, säger Pernilla. Hon förklarar att de har renoverat stenen runt poolen och bytt ut den till vit sten. När hon senast var nere i Marbella kände hon sig så nöjd med resultatet att hon ville fortsätta och renovera ännu mer. Och nu var vi precis klara, de skulle göra klart allting. Ikväll skulle jag och Christian åka ner och imorgon när vi landar skulle allt vara klart. Men nej, då har det kommit vakter och stoppat renoveringen. Pernilla förklarar varför vakterna har lagt sig i. Det finns någon lag i Spanien om att man inte får renovera i augusti månad, för att man inte ska störa spanjorerna som har sin semestermånad då. Hon berättar att hon inte är helt nöjd med det hela, men att hon hoppas att de kommer att få fortsätta renoveringen snart. Vi hade faktiskt fått okej på att göra det, men av någon anledning hade vakter kommit idag. Nu står vi med en halvfärdig renovering, som jag hoppas blir klar till bröllopet.